Hej, jag heter Patrik och jag är LG-ambassadör, vilket betyder att jag får testa flaggskeppsmobiler så fort de kommer ut. Och ni kan följa mig både på Twitter och ni kan hålla koll på min blogg. Ni kan kolla i adressen nedanför. Och nu tänker jag snabbt unboxa G-Flex som precis har kommit hem till mig. Lådan innehåller en G-Flex. Föga förvånande. Jag skulle förvåna ifall den inte var där. I kartongen har vi även en manual. En simkortsöppnare i form av ett G. Som man kommer åt G-punkten på telefonen. En laddare. En laddarkabel som man även kan ansluta USB till datorn. Och ett par quadbit-lurar. Och det var det. Hur folk lyckas göra unboxing-videos på 4 minuter är outgrundligt för mig. Jag brukar vilja ta livet av mig ungefär runt 3 minuter. Så jag ska hålla mig kort. Tack och hej!